Hej! Idag så provar jag en champagne från ett av mina favorithus, Charles Heidsieck. Jag har själv varit på plats nere hos Charles och fått se den fantastiskt fina anläggning som de har och deras otroligt härliga källare. Ni som inte har möjlighet till det tycker jag ska prova de fantastiska champagnerna. Men idag i alla fall så provar jag en Charles Heidsieck Vintage 2005. Vi har en blandning på 60% Pinot Noir, 40% Chardonnay. Den har legat på gästfällningen i 9 års tid. Vi har degogering 2015 så att den har fått nästan 2 år på korken. Vad kan vi mer säga om den här då? En blandning på 11 olika byar. Och för mig 2005 är en väldigt... Det är en ganska fläskig årgång, lite syltiga viner. Den här är härligt rostad, du har väldigt mycket frukt. Syran kanske är aningens låg. Men... En otroligt bra, välgjord champagne. Tyvärr finns inte den här på Systembolaget just nu. Däremot så kan ni göra en privatimport. Så att gör så att ni går in på Systembolagets hemsida, letar upp privatimport och sen så... Så kan ni då importera den här och jag tror att den ligger på cirka 620 kronor ex moms. Det är värt varenda krona. Skål!